Och då har vi cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Och där lämnar startbilen fältet i dagens fjärde lopp. Snabb start utifrån nummer 8, Motons Lavendel. Tuff körning om ledningen in i den första kurvan. Men det är 8, Motons Lavendel, som tar ledningen före nummer 1, Mastermind, 2, Donald Flevo. Sedan är det nummer 6, Gibberoni. Femte ST4, Opal Svenstrup, har invändigt 3, Plutten Palema. 8, Motons Lavendel leder före 1, Mastermind, 2, Donald Flevo och 6, Gibberoni. Sedan som femte ST nummer 4, Opal Svenstrup. I ledningen nummer 8, Motons Lavendel, som öppnar första 500 meterna efter en 13,5. 8, Motons Lavendel leder längden före 1, Mastermind och 2, Donald Flevo. Så är det 6, Gibberoni och 4, Paul Svenstrup. I ryggen där finns nummer 11, Dolomite Toma. Så attackera nummer 4 och Paul Svenstrup på väg framåt i tredje spår också, 10 Cesar och Solnäs. 1, Motons Lavendel leder. Via tredje spår kommer 4 och Paul Svenstrup, samtidigt som man når första 1000 efter 1.17,5. In på slutvarvet, 8, Motons Lavendel, nu med nummer 4 och Paul Svenstrup på utsidan. I rygg på ledaren finns hela tiden nummer 1, Mastermind. Utvändigt är 2, Donald Flevo, som i sin rygg har nummer 11, Dolomite Toma. Invändigt där finns 6, Gibberoni. Så är det 3, Plutten Palema, 10, Cesar av Solnäs. I rygg där finns 12, Mischa. Så är det angrepp ut på sista bortre långsidan, och det är nummer 11, Dolomite Toma, som är på väg fram i tredje spår. 8, Motons Lavendel, 4, Paul Svenstrup i tredje spår, 11, Dolomite Toma. Det är 3 hästar i bredd där framme, fjärde häst i 1, Mastermind. Så har 4 och Paul Svenstrup ett litet övertag på 8, Motons Lavendel, samtidigt som 11, Dolomite Toma, galopperar. 500 meter kvar, 8, Motons Lavendel försvarar sig mot 4 och Paul Svenstrup, som galopperar. Då är det 8, Motons Lavendel före 1, Mastermind. Sen är det 6, Gibberoni och 12, Mischa. 8, Motons Lavendel, 1, Mastermind, 6, Gibberoni och 12, Mischa är längst fram när hästarna kommer in på upploppet. Här kommer mitt i banan nummer 1, Mastermind, 6, Gibberoni, längre ut 12, Mischa. Men det är mitt i banan nummer 6, Gibberoni, som närmar sig invändigt 1, Mastermind. 1, Mastermind eller nummer 6, Gibberoni. Det är segern till nummer 1, Mastermind, Kasper K. Andersen. Diskvalificerad häst nummer 11, Dolomite Toma.